Den längsta resan är resan inåt. Min strävan i livet, det är att lära känna mig själv på djupet. Om det så finns tidigare liv så ska jag dit och gräva. Jag ska ända in i mammas mage och ta reda på, vem är jag egentligen? Varför är jag som jag är? Varför gör jag som jag gör? Var kommer mina tankar ifrån?